Hejsan allihopa, det här är Sky Lärus Jonah. Ja, det är det. Och nu, mitt paket nu ska vi är Battle Pack. Sub-Zero, Scorpion Striker Battle Pack, Catapult and Hot och Hot Dog. Ska jag bara öppna det. Så där ja. Här har vi Sepp. Ja, väldigt bra. Här har vi katapulten. Och min favorit är katapulten. Det är mest utgifter med Hot Dog. Så. Ja. Här är kort och klistermärken. Och här är kort och klistermärken. Här är kort. Okej. Här är då katapulten och Sepp, 55 i attack i skada, 80 sköld, 80 smidighet och 70 i lycka. Och så Hot Dog, 85 i skada, 50 sköld, 70 smidighet och 80 lycka. Ja, det var allt för mig då. Hej då.